Innanför väggarna vid Evolutionsbiologiskt centrum i Uppsala döljer sig ett laboratorium som kan ge svar om händelser som ägt rum och människor som levt för tusentals år sedan. Vår specialitet består ju dels i själva laboratorieanalysen av materialet. Så vi har ju då de specialiserade laboratorier som behövs. Man ska jobba i väldigt rena miljöer. Man ska undvika att kontaminera proverna med vårt eget DNA. Så det är ju vår egna specialitet. Den andra specialiteten är ju att analysera forntida DNA. För DNA som är väldigt gammalt kan man förstå, det är ju starkt nedbrutet. Det kan vara sammanblandat med bakteriers DNA. Så det behöver vi också ha väldigt speciella tekniker och kompetens för att kunna göra. Sen har vi ju andra servicefaciliteter inom SciLife Lab som gör själva sekvenseringen. Och sen skickar de tillbaka datan till oss och så gör vi dataanalysen då, för att besvara de frågor som forskarna hade om de här individerna. Det kan vara många olika typer av uppdrag. Det vanligaste är att vi blir kontaktade för att göra en analys av kanske benmaterial som är nyligen uppgrävt eller finns i samlingar hos museer. Och så vill man lära sig om de här individerna, vad DNA kan säga om dem. Då kan man antingen berätta om just den här individen, kanske vem den var släkt med, egenskaper, vilket kön den hade, eller så kan man berätta något om de folkgrupper som den här individen tillhörde. Så en av de stora fördelarna med att ha ett labb där vi kan titta på förhistoriska lämningar, människor, växter eller djur, det är att vi kan få en tidshorisont. Så vi kan få DNA från människor eller djur eller växter som levde för 1000, för 10 000 år sedan. Och då får vi en helt annan bild av vad som har hänt tidigare. Och det finns kanske en handfull sådana labb i världen som klarar av att göra den här typen av analyser. Österödskvinnan-sample. Det här är öronbenet från Österödskvinnan, eller Paspetrosis. Och det är en av de hårdaste ben vi har i kroppen. Och det är därför vi vill sampla helst den, eller tänder, när vi söker efter gammalt DNA. För den bevaras så pass bra i hårda ben och tänder. Ja, så det här är en skelettfragment från äldsta fyndet av människan vi har i Skandinavien. Så den här är 10 000 år gammal. Och den här tillhörde till en kvinna som dog när hon var mellan 60 och 90 år gammal. Så det här är såklart spännande att undersöka DNA av den äldsta människan vi hittar här i Skandinavien. Så det vi egentligen vill göra, det är ju att främja forskning inom arkeologi och biologi med hjälp av den här tekniken. Så det är ju vårt huvudsyfte och det tycker vi är jätteroligt att kunna bidra till de forskarna och hjälpa dem med att besvara sina forskningsfrågor.